Nu ska jag visa hur man gör när man förenklar algebraiska uttryck. Vi ska också titta på hur man kan använda det vid till exempel problemlösning. Och då har jag skrivit upp 2x plus 7 plus x. Och det här kallar vi för ett uttryck. Det är alltså ingen ekvation för att den har inget likhetstecken. Det är ingen likhet utan det är bara ett uttryck. Och för att förenkla det här då måste man titta om man har för sorts termer. Och då har vi två stycken termer som liknar varandra, för båda innehåller x. Men vi har också en som bara innehåller ett vanligt tal, så vi vet vad det är. Och när man förenklar ett uttryck, då letar man efter sådana som är likadana. Och här har vi alltså två x-termer, och då betyder ju det 2x plus 1x. Man sätter inte ut ettan framför, men det betyder egentligen att det är 1x. Det är ju sammanlagt 3x. Och då förenklar man det så här så att det blir 3x plus 7. Enklare än så kan vi inte göra det. För att så länge vi inte vet vad x är för någonting så kan vi inte skriva det på något annat sätt. Får vi däremot reda på vad x är, då skulle vi kunna räkna ut vad det är. Men längre än så här kommer vi inte så länge vi inte vet vad x är. Ja, och hur man nu ska kunna använda det här praktiskt, det ska vi titta på med ett exempel. Och nu har jag gjort så här. Att jag har en dollarsedel där jag har formulerat ett problem. Och då får vi veta att längden, den här sidan, är 8 cm längre än bredden. Så den omkretsen på hela får vi veta är 44 cm. Nu är det ju frestande att ta fram en linjal såklart och mäta. Men vi ska faktiskt försöka räkna ut det här utifrån det vi vet. Vi ska bestämma hur lång den här sedeln är och hur bred den är. Och eftersom vi inte vet allting, då måste vi använda någon obekant här för att sätta ut vad vi så länge kallar längd och bredd för. Och eftersom vi inte vet ännu så kallar vi det för x, och då gör jag så att då börjar jag kalla bredden för x. Alltså den sidan är x och det är också den där sidan i så fall. Jag vet också att längden är 8 cm längre än bredden. Alltså kan jag kalla den för x plus 8. Det gäller förstås också den sidan som blir x plus 8. Än så länge vet jag inte vad x är, så att jag kan inte komma så mycket längre ännu. Men jag vet också att omkretsen är 44 cm. Så det betyder att den sidan plus den plus den plus den borde bli 44. Då skulle jag kunna göra en ekvation av det. Vi tar bort sedeln så länge när vi löser ekvationen. Jag lägger ihop alla sidorna. Alltså x plus 8 som var längden. Och så plus x igen för som är den andra bredden. Och så plus x plus 8 som var den andra längden. Det är alltså alla de här som jag har lagt ihop. Och då ska ju det bli 44. För det visste vi att det var omkretsen. Då har vi fått en ekvation. Den här ekvationen ser lite krånglig ut. För att det är så mycket olika termer här. Så det här har vi nytta av att kunna förenkla. Vi tittar hur många olika x det är. Och det är ju 4 stycken x. Då kan vi helt enkelt skriva så här. 4x. Vi har också två vanliga termer, som var, alltså vanliga siffertermer. En 8 där och en 8 där. De tillsammans blir ju 16. Så att förenklat kan man skriva det på det här sättet. 4x plus 16 är lika med 44. Och nu kan vi ta till den här metoden där vi håller för x-termen för att få reda på vad x är. Då håller jag för den här och tänker att någonting plus 16 ska bli 44. Jag kan ju också tänka 44 minus 16 för att få reda på det. Och 44 minus 16, det är 28. Alltså vet jag att det är 28 jag håller för här. 4x måste vara 28. Då skriver vi så. 4x är lika med 28. Då vet jag alltså att 4 gånger någonting jag kan hålla för. 4 gånger någonting ska bli 28. Och det, för att räkna ut det skulle jag också kunna tänka det omvända 28 delat på 4 för att få reda på det. Eller så ser jag ändå, om jag är duktig på multiplikationstabellen, att det måste vara 7 eftersom 4 gånger 7 är 28. Alltså
får jag fram att x är lika med 7. Då har jag ju faktiskt fått fram bredden, för bredden var ju x. Jag vet att x är lika med 7. Vi återgår till bilden här. Då kan jag skriva det direkt här. X är lika med 7. Kan jag skriva här också. Då vet jag att bredden är 7. Men jag vill också veta längden. Men det är ganska lätt nu när jag vet att x är 7. Då kan jag skriva att x plus 8 är ju lika med 7 plus 8. Alltså 15. Och samma sak där då. 7 plus 8 är lika med 15. Och vill jag så kan jag ju kontrollräkna. 15 plus 7 plus 15 plus 7. Ja, det blir 44. Ja, det stämmer. Så då har jag kunnat använt det jag kan om att förenkla uttryck och lösa ekvationer till att ta reda på det här. Vi kan ju också kontrollera att det verkligen stämmer. 7 cm och 15 cm.